De luktar genom snötäcket och känner lukten av laven under snön. När det blir varmt på vintern och det bildas is och sen blir det kallt igen. Det blir det som islager som gör att renarna känner inte den här lukten. In Detno, in the past 35 years, the amount of net fishers has declined by 70%. Vi lever fortfarande i ett koloniserat samhälle. Det är inte bara vi samer som får betala priset. Vi kommer ju förgöra våran jord. Det är ju liksom så mycket som allerede är gjort som inte kan vara ugjort. Och för många, och på många sätt, så är det väl kanske allerede för sent. Det viktigaste för samerna förut, det var naturens lagar.